Så, Oskar Berglund, första matchen för med Östers IF. Hur känns det? Ja, det känns riktigt bra faktiskt. Jag tycker vi gör en okej match. Det är lite 0-0 brukar kunna bli i många offensivmatcher. Helt okej. Det känns bra för egen del. Ja, det känns ju som att laget ändå, med tanke på så här tidigt, börjar hitta varandra redan. Hur känns det för dig? Du är helt ny här, ni har flyttat ny stad och allting där. Liksom, hur är stämningen och allting runt laget? Jag tycker det är kanon. Alltså, det har varit superenkelt att komma in i den här gruppen. Sen är det klart, man måste vara lite framåt själv också och ta för sig lite. Och det, börjar man närma sig 30 så har man lite vanan inne med det där. Det har funkat bra. Det sägs att det är, om man lyssnar på supporter i alla fall, så sägs det att det var... 1-4, allting. Om man lyssnar på supporter och så här, så känns det som att det är liksom Bayern räknas som årets seriesägare. Känns det som en bra värdemätare så här tidigt på säsongen? Ja, det tycker jag absolut. I år tycker jag faktiskt att de har värvat bra för en gångs skull. De brukar värva mycket och det snackas mycket, men i år tycker jag att de har värvat bra. Så jag tycker det var en bra värdemätare för oss. Vi står ändå upp ganska bra. Vi har tränat rätt så hårt faktiskt. Ända in till match. Så att det var en helt okej match. Du fick ju göra någon kvalificerad, riktigt kvalificerad räddning där. Så. Ja. Det känns bra att komma igång. Det gör ju inget. Nej, det gör inget. Du, tack för idag. Lycka till i framtiden. Tack så mycket. Tack.